Grönland, juli 1883. Efter en 1,5 månaders lång båtfärd befinner sig Nordenskjöld och hans manskap i Diskobukten utanför Grönlands västkust. Nordenskjöld, den här expeditionens ledare, som vid det här tillfället är världskänd som en av Sveriges främsta vetenskapsmän och upptäcktsresanden, och hans manskap ska precis gå i land för att påbörja en lång vandring rakt in mot Grönlands mitt. Ett område som år 1883 fortfarande är en vit fläck på kartan. Enligt vissa teorier är det nämligen så att det någonstans i Grönlands inland ska finnas gröna skogar och annan växtlighet. Det är detta som är expeditionens huvudsyfte, och genom att finna det vill Nordenskjöld röna ännu mer framgång som en av världens främsta upptäcktsresande. Den 4 juli 1883 påbörjas det som kommer bli en 3 veckor lång vandring på isen mot Grönlands mitt. Vandringen, som varade i cirka 100 kilometer, visar sig vara tuff. Mycket tuff. Efter 3 veckor på isen börjar Nordenskjöld till slut inse att vandringen inte kan fortsätta. Inte om de vill komma helskinnade hem igen. Precis när Nordenskjöld är redo att fatta beslut om att avsluta vandringen och återvända till kusten igen, så träder 2 av den här expeditionens främsta hjältar fram, nämligen samerna Pava Lars Nilsson Turda och Anders Rassa. Pava Lars, som själv är övertygad om att finna grönskan på Grönland, föreslår till Nordenskjöld att han tillåter honom och Anders Rassa att själva, på skidor i rask takt, färdas några dygn österut i syfte av att ta sig ännu längre in i Grönlands inre och därmed hitta grönska. Nordenskjöld reagerar mycket positivt på denna idé och ger då dem 4 dagar på sig att röra sig rakt österut, samtidigt som det kvarvarande manskapet slår upp läger och väntar på dem. Den 22 juli 1883 beger sig så Pava Lars och Anders Rassa på skidor österut mot Grönlands inre. Till proviant får de ta med sig exakt vad de vill från förrådet. De väljer då att ta med sig bröd, smör, sardiner, skinka, ost och självklart även en halv flaska konjak, 6 cigarrer och tobak. Och iväg begav de sig. I 57 timmar är de borta med endast 4 timmar paus i ett snöhål. När de återvänder uppger de att de har rört sig hela 460 kilometer, det vill säga 230 kilometer i vardera riktning. De säger också att de var tvungna att vända tidigt då det rådde vattenbrist på färden. Nordenskjöld reagerade förstås när han fick höra om denna enorma distans. Men han betvivlade inte detta en sekund. Detta då de tidigare varit mycket korrekta i sina tidigare distansuppskattningar. Nordenskjöld förstod dock direkt att folk där hemma aldrig skulle tro på att de skidat 460 kilometer under 57 timmar. Det var nu som tanken om en skidtävling föddes, Nordenskjöldsloppet. Distansen valdes till 220 kilometer då det var en dagsdistans av originalskidåkningen. Den skulle även anordnas i liknande förhållanden och för det lämpade sig Pava Lars och Anders Rassas hemort mycket bra, nämligen Jokkmokk. Jokkmokk befinner sig några mil norr om polcirkeln, vilket är på en något sydligare breddgrad än originalskidåkningen. Ett intressant fakta är att Grönlands sydspets faktiskt är på samma breddgrad som Stockholm. 1 år efter att de åkt på isen kom så Nordenskjöldsloppet att anordnas 1884. Detta gör loppet till världens äldsta skidlopp och distansen på 220 kilometer gör det även till världens längsta skidlopp än idag. Loppet går från Jokkmokk till Kvikkjokk och tillbaka. Av de 2 samerna som var med på expeditionen i Grönland deltog endast Pava Lars.
Självklart blev han även det första loppets vinnare. Men det var inte utan en fight. Tvåan kom in endast 5 sekunder efter honom. Efter loppet 1884 anordnades det inte mer, tyvärr. Inte förrän 2016, då det återupplivades och har anordnats sedan dess. 2025 års upplaga blir 8:e i ordningen och självklart deltar även Scandinavian History Tours i detta äventyr. Självklart pryds Nordenskiöldsloppets medalj med en bild på Pava Lars. En medalj man erhåller om man slår hans vinnartid från 1884 på 21 timmar och 22 minuter.